Varmt välkommen tillbaka till kanalen. I detta avsnitt ska vi kika lite närmare på godisbolaget Cloetta. Cloetta etablerades redan år 1862 av de tre svenska bröderna Kristoff, Bernard, Nutin och Cloetta. Bolaget grundades i Danmark, i Köpenhamn, men har sedan expanderat vidare till Sverige. Och numera, sedan några år tillbaka, är bolaget även noterat på svenska börsen. Bolaget är ett ganska litet bolag fortsatt. Man har ett marknadsvärde här på 5,3 miljarder svenska kronor. Bolaget handlas på midcap under tickersymbolen CLA och då är det alltså B-aktierna som är de noterade aktierna här som man kan handla. Klöet äger en rad välkända märken och favoriter som går hem hos många kunder Så som Kexchoklad, Polly, Plop Sportlunch, Center, Ahlgrens bilar, Läckerål och många fler märken. På ett personligt plan så är det kanske Kexchokladen och Polly, den röda påsen, som är bland mina favoriter. Du får gärna kommentera vilken som är din favorit. Men som sagt, Cloetta har jättemånga fina och väldigt goda märken här som jag tror många svenska hushåll här är regelbundna kunder av. En liten snabb titt här på aktieutvecklingen här för Cloettas aktie och vi ser att bolaget har inte varit noterat särskilt länge. Utan kom väl till börsen här någon gång 2009 ser det ut som. Och hade faktiskt en väldigt fin resa upp här fram till och med 2017 som vi ser här på grafen. Men sen ser det ut som att aktiekursen har klivit ner lite grann. Och från toppen här någonstans så låg den på ungefär 38,8 kronor, men handlas nu någonstans 18,58. Så att en nedgång på ungefär 50 under den här perioden och sedan 2017 gissningsvis. Här då. Däremot om vi kikar på totalavkastningen då, det vill säga avkastningen även inkluderat utdelningen återinvesterad, så ligger vi på minus 7,4 på ett års sikt. På tre års sikt 5 minus. På fem års sikt 8% minus, men på 10 års sikt så är bolaget upp 30%. Så framförallt är det ju drivet av att kursen har gått ner ganska kraftigt. Hade kursen väl varit här uppe så hade ju såklart avkastningen varit betydligt högre. Tittar vi totalt sett så har bolaget haft en avkastning på aktien då på 140% men det här exkluderar då utdelningen så utdelningen är inte med i den här avkastningen. Tittar vi däremot sen på blankningen så ser vi att det är väldigt lite av den totala floten som är blankat, eh, under 1%, så att det är absolut inget alarmerande. Eh, däremot så har bolaget väldigt många aktieägare, så nästan 30 000 aktieägare är hos min mäklare Avanza. Och P talet här som ni ser just nu på 13. Och vi kommer kika lite närmare sedan för att se om det här är dyrt eller inte. Vi ska kika lite snabbt på intäkterna för bolaget och vi ser det blåa fältet här så ser vi nettoomsättningen här och vi ser väl egentligen att den har växt över tid. Däremot så sjönk den här från 2019 till 2020 ganska kraftigt Man har sedan dess egentligen då fortsatt att växa på här då. Så 8 miljarder just nu säljer man rullade 12 månader här för det senaste kvartalet. Och tittar vi sedan på vinsten per aktie här i det så ser vi att det har varit betydligt mer slaget. Så att vissa år har varit plus och vissa år här som vi ser har faktiskt varit negativ utveckling här för vinst per aktie. Men just nu ligger vi på 1,4. Men om vi tittar tillbaka så ser vi faktiskt att bolaget redan 2015 hade en vinst per aktie på 1,4. Så att Utvecklingen vad gäller vinst per aktie är faktiskt inte växande över tid utan den har varit ganska stagnant här som ni ser. Däremot har det funnits perioder här där den har gått upp lite grann men vi ser även här i närtid att Vinsten per aktie har även klivit ner stundtals också. Tittar vi på bruttomarginalen här i grönt så ser vi att bolaget just nu har en bruttomarginal på 31,5% rullande 12 månader. Men den har legat högre som ni ser i historiskt så att 2016 så låg den på nästan 40% här då. Vinstmarginalen lika så ganska tunna på 5,1% och har legat högre så att bland annat här 2018 som ni ser så låg den på 7,8% vilket är betydligt högre än dagens 5,1% så att bolaget har en del att göra här för att öka lönsamheten men just nu så ligger den då på 5,1% vilket är ganska tunt då. Om vi tittar på antalet aktier i bolaget och dess historik så ser vi här från 2014 till och med nu så har bolaget ökat aktieantalet här med 2 miljoner aktier. Och på det stora hela är det egentligen ingenting så att utspädningen för det här bolaget är knappt markant. Självklart så skulle man önska att varje bolag minskar sina utstående aktier år efter år men att det ligger så här stagnant som det gör för det här bolaget är ingen fara på taket. Det hade varit mycket värre om det här bolaget hade tryckt aktier och man hade sett att på tio års sikt att bolaget kanske hade liksom dubblerat eller något sånt vad gäller antalet aktier. Men i det här fallet så ser vi att inget alarmerande, man har ökat lite lite grann här i sista rullande 12 månader, 2 miljoner, men det är ju på det stora hela ingen stor förändring i, i aktieantalet. Här då. Vi ska titta lite snabbt på fria kassaflödet och vi ser att bolaget just nu ligger på en marginal om 4,3 Om man ska ta någonting positivt från den här bilden så är det ju faktiskt att bolaget har haft ett positivt fritt kassaflödesmarginal egentligen under alla år som vi tittar på den här perioden, vilket är väldigt starkt. Det är inte alla bolag som har det, så att det här är ju faktiskt bra för management. Däremot så kan man ju alltid kritisera varför det är så mycket lägre just i år då, och förra året än vad det varit tidigare år. Så där har ju management ett jobb att göra. Att såklart få upp marginalen här så att det kanske ligger mer närmre 10 i och med att det har gjort det historiskt här. Då. Och tittar vi per krona så återspeglas ju bilden ganska väl med hur det ser ut på den vänstra sidan här. Att över tid så har det faktiskt sjunkit här. Då. Så att som sagt, management skulle behöva få upp det här för att återspegla hur det har sett ut historiskt. Då. Så kassaflödesöversikten här är lite förenklat så ser vi att i det blått så har vi operativa kassaflödet här. Och vi ser att det har varit väldigt slagigt över åren så att här hade man ett rekord här för många, många år sedan här på 927 miljoner kronor men tittar vi här på rullande 12 månader så har bolaget endast producerat ett operativt kassaflöde här på strax under 600 miljoner. Så det är faktiskt betydligt lägre än vad det varit historiskt. här. Då. Däremot så lite högre än 2022, hela då, helåret. Då. Tittar vi på investeringarna så har det legat ganska flat, ingen större ökning, men vi ser ju egentligen över tid att det har minskat lite grann då. om man tittar på trenden. Så här borta låg vi på 369 miljoner och just nu ligger vi på 236 miljoner. Bolaget håller ju också på att expandera och bygga en ny fabrik om jag förstått det rätt. Och så därav går ju såklart lite investeringar till att bygga upp den fabriken. då. Och Vi ser även här hur det fria kassaflödet också i grönt har slagits över tid. Och Jag skulle väl hävda att, liksom självklart nu ser man att det går upp lite grann, men det är ju betydligt lägre än vad det varit historiskt. här. Där vi ser att bolaget genererade nästan 700 miljoner här under 2017 och nu lägger vi på drygt ungefär hälften då här rullande 12 månader 2023. Då. Om vi tittar på skuldsättningen eller nettoskulden VS, operativa kassaflödet, så ser vi att över tid så har det ju faktiskt minskat vad gäller nettoskulden, vilket är bra. Man kom från en period där 2014 där nettoskulden var väldigt hög på 3,3 miljarder och det operativa kassaflödet på 500 miljoner, så väldigt stor skillnad här som ni ser, mer än sex gånger. Men sen har vi sett över tid att det har minskat ner lite grann så att här har vi ju typ 600 miljoner i operativt kassaflöde medan nettoskulden är på 2,2 miljoner eller 2,2 miljarder. Så att Lite bättre, men samtidigt ser vi här att bolaget har haft en bättre situation där gapet har minskat historiskt sett här på 1,7 miljarder Vs operativa kassaflöde på nästan 900 miljarder. Så att Det är egentligen den här bilden då som, som bolaget skulle behöva komma tillbaka till den att de skulle minska lite grann samtidigt som det operativa kassaflödet möter eh, nettoskulden. Här. Så att det är väl egentligen det här gapet som management här skulle vilja minska för att roa aktieägarna lite grann, eller inte roa, men minska oron här Annars så ser det inte superalarmerande ut just nu i alla fall. Så nettoskulden till EBita då. Och här ser vi att bolaget som ni såg på tidigare bilden hade ju en väldigt hög skuldsättning här 2014 och därav är multiplen väldigt hög, på 4,3 gånger. Men vi ser att över tid så har den faktiskt minskat och egentligen halverats då fram till rullande 12 månader här i senaste kvartalet, det ligger på 2,1. Så betydligt bättre förutsättningar har ju bolaget just nu att navigera, vi ser hur det såg ut här. Management har också ett mål här på att ligga lägre än 2,5 gånger, vilket man gör här just nu. Då. Men man skriver också att man har kovenant att kunna höja upp skuldsättningen upp till 4x om man så vill. Då. Men som sagt, i och med att man har ett mål på 2,5 så lär man ju inte vilja gå över det. Då. Men som sagt, betydligt bättre om man ser här över tid att det har minskat. Och 2,1 gånger i sig självt är inte alarmerande. Men däremot så är det såklart bättre om den ligger på ett lägre eller om den har en lägre multipel för den finansiella styrkan framgent. Här då. Så till värderingsmultipel, då, alltså Enterprise Value to Ebit, eller även kallat EV-EBIT. Och då ser vi att bolaget just nu handlas till en 10x-multipel, vilket är såklart lägre än vad jag har legat historiskt sett. Här då. Sen låter jag vara osagt om det är billigt. Vi behöver komma ihåg att det här bolaget har en skuldsättning och vi kommer kika lite mer på managements allokeringsförmåga också. Men tittar man på dess egna referenser så är ju faktiskt bolaget betydligt billigare idag än vad det varit om man bara tittar tillbaka några år här. Här hade vi nästan dubbla multipeln. VS, hur ser ut i år, så att betydligt bättre värde, om man säger så, på priset. Och det såg vi också att aktiekursen hade gått ner med nästan 50% på kort tid. Så att det förklarar ju också varför EVB har gått ner ganska kraftigt här. Och, det och Här ser vi då hur utvecklingen har sett ut i procent. Så att I princip så har ju multipeln gått ner med ungefär 45 från ett år till ett annat. Det är därför som värdet har blivit mycket bättre och sett till ett värderingsperspektiv. Sen behöver man alltid ta med sig hur ser investeringen ut för framtiden? Kommer bolaget kunna driva sina vinster och sin lönsamhet framåt? Och vi ska kika lite mer på managements performance här kommande slider. Så nu till ledningens allokeringsprestation här då och vi ser att bolaget just nu har en avkastning på investerat kapitalet till vänster på 4,7 vilket inte är jättehögt. Det är ganska lågt och vi ser att bolaget har aldrig lyckats egentligen att komma över 10 Så att det här är någonting som investerarna bör ta med sig att det är svårt för det här bolaget att driva framtida vinster med hänsyn till att det här eh, talet är ganska lågt över tid. Och vi ser även här på avkastning på totalt kapital att det är inte jättehögt heller. Nu senast i kvartalet, rullande 12 månader, så ligger man på 7,8 procent. Det här bolaget har ju svårt att investera kapital och få ut lönsamhet i de investeringarna. Så att det är det man ska ta med sig, att det här bolaget är ett bolag som har väldigt låga procentuella Ja, vad gäller avkastningen på investerat kapital och avkastning på totalt kapital. Så att det kommer liksom inte vara ett snabbväxande bolag när man tittar på de här multiplarna. Utan man bör ta med sig att investerar man här så är det för att man vill ha en konservativ aktie som kanske ja, är ganska skyddad vad gäller varorna man har. Jag tror inte att man blir utkonkurrerad vad gäller kex, choklad och ploppar och de här. De kommer alltid finnas med. Men det man ska ta med sig är att det finns inte jättemycket tillväxt i de här märkena där bolaget som sådant då kan investera och liksom öka vinsten framgent. Utan det kommer ligga ganska lågt. Det är ungefär det de här graferna berättar för oss investerare. Sen kan man ju såklart vara nöjd med det. Som vi kommer se sen så finns det ju även en utdelning att ta hänsyn till det här bolaget som vi ska kika lite närmare på om någon sekund. Där. Så till utdelningen här då. Vi ser att bolaget just nu handlas till en direktavkastning på 5,4 vilket är väldigt högt. Och tittar man då även på det historiska måttet så är det väldigt, väldigt högt faktiskt. Så att det finns ingen period historiskt sett där bolaget har handlats till en högre direktavkastning än vad bolaget gör just nu då. Och vi ser även här när vi kom från den här övervärderingsfasen här under 2020 så handlades bolaget till en yield om 3,2 så att det är en väldigt stor skillnad. Idag får det nästan dubbla då vad gäller direktavkastningen. Och tittar vi då på kronorna, då. vad gäller per aktie, då, hur mycket man har delat ut, så ser vi att över tid så har det ju förbättrats, men det har varit vissa ordrar har varit lite högre och vissa ordrar har varit lite mer stagnant. Eh, vi bör komma ihåg också att året 2019 var ju det året som man delade ut pengar för 2020 och 2020 var ju covid-året. Så att, att, man att man hade lite lägre utdelning här kan ju förmodligen vara en anledning att, att styrelsen var lite mer försiktig här och delade ut pengar när det var väldigt oroligt i världen. Men vi ser att man har ökat utdelningen med 50 här till 0,75 Eller 0,75 kronor per aktie och nu upp till 1 krona per aktie. Då. Sen har man inte haft någon ökning från 2021 till 2022 utan det har varit precis som året innan här. Så att Den här aktien får man ju ta med sig att det kommer inte vara några jättestora utdelningshöjningar heller som det ser ut som. Och framförallt så är det inte liksom en successiv höjning utan vi ser att det har varit lite minskningar vissa år. Eh, och så. så att det är, jag tror att det är viktigt att ta med sig att det är ingen superstabil utdelare. Utan man, vissa år får man räkna med att det är lite lägre och vissa år kanske man får lite mer i de goda åren. Men det positiva är ju i varje fall att under den här perioden så har man ju delat ut eh, varje år. Då, förutom 2014 då för året 2015 där pengarna rullades ut. Då. Här för någon så hade man ingen utdelning då. Och just nu så betalar man ut ungefär 70% av, av vinsten då, i form av utdelning, så en ganska hög andel. Men som vi kommer prata lite grann om här om några sekunder så tycker jag att bolaget faktiskt gör rätt i att man delar, delar ut så här mycket pengar. Det är faktiskt rätt beslut att göra tycker jag, att styrelsen gör det. Så om vi kikar lite grann på risker då. Vi börjar med avkastning på investerat kapital. Så de tio senaste åren har inte management lyckats uppnå en högre avkastning då på, på ROIC. Man har ju aldrig kommit över 10 procent exempelvis och som högst då så låg man ju på 8,5 procent. Vilket inte är särskilt högt och nu rullande 12 månader så ligger man på strax under 5 då. Så att jag tror att det är viktigt som investerare att ta med sig att det här bolaget har svårt att investera för framtiden och, och driva högre tillväxt eh, bara genom att investera så att det, ja, jag, jag tror att det kan vara bra att bara känna till liksom, att det är inget techbolag vi pratar om här Det kommer vara låga procentuella tal vad gäller avkastning på investerat kapital framgent också som det ser ut som. Och så är det inom den här branschen. Och Kikar vi även på bruttomarginalen där, eller marginalerna som sådant, så är de också ganska låga just nu på 31 procent, man har uppnått högre så att jag tror att risken just nu är ju att de är väldigt låga. Men det finns ju även en uppsida här att management har ju faktiskt haft möjligheten här 2015 och år 2016 att ha en bruttomarginal på 40 procent så att det är ju någonting man kan hoppas på att bolaget återkommer tillbaka till de marginalerna för där finns det ju i princip 9 procent eller 9 procentenheter att ta tillbaka om man nu lyckas med det. Så att här får ju liksom management slåss för att få tillbaka prishöjningar och sådana bitar mot kunderna, för man har ju legat högre historiskt då. Och även vinstmarginalerna, där ligger man ju på 5,1 procent och man har legat på 8 procent bara för några år sedan. Så att, Återigen, det finns ju såklart en uppsida. Även fast riskerna just nu är att marginalen har gått ner så finns ju uppsidan då att om management faktiskt lyckas gör ett bra jobb här så kan ju faktiskt marginalen gå upp. Men jag tror att det kan vara bra att ta med sig i varje fall att nu har ju faktiskt marginalerna sjunkit över tid och därav risken. Och så kikar vi då på Warren Buffett, han har ju själv varit investerad i godisbranschen, Seas Candy som ni har hört talas om en någon gång. Det är ett väldigt nischat, ett nischat märke som finns i USA, framförallt i Kalifornien tror jag. Och han har ju pratat väldigt mycket om att det är väldigt svårt att driva tillväxt i sådana här bolag som, som, som har med godis att göra. Så att han har ju sagt det själv att han har ju stoppat de största investeringarna i det här bolaget för att han såg att det inte var möjligt att få högre avkastning på investerat kapital. Men istället då valt att dela ut pengar varje år. Och det här är ju någonting som faktiskt Klötte har gjort ganska bra. Att man delar ut ungefär 70 av vinsten här senast. Istället för att plöja ner massa cash i liksom en avkastning som potentiellt blir dålig. Så att management har ju till viss del gjort ett bra beslut, eller ledningen, att inte behålla pengarna i bolaget för att investera till låg avkastning. Så att här har vi ett litet exempel från Warren Buffett där egentligen Cloetta gör lite samma sak. Men återigen, risken är med det här bolaget att det är inget techbolag, det kommer inte växa särskilt snabbt. Men däremot så är det ju utdelningscaset som man får se det här bolaget som en stor potential, att det finns pengar där att plocka ut varje år och speciellt nu när direktavkastningen är lite högre på nästan 6 här så är det ju kanske ett, ett bra läge. Nu säger inte jag inte att man ska köpa den här aktien men, men om man gillar utdelning så är det ju en betydligt bättre utdelning idag sett till än vad det var för bara några år sedan. Du får ju nästan det dubbla idag här än, än vad det var 2019-2020. Men som sagt, jag tycker att den viktigaste risken här är just den här översta och mellersta. Att vi har management här som har svårt att investera kapital i den här verksamheten att få en hög avkastning, för det får man inte idag. Och just att marginalerna där är en ganska stor risk så att det här tycker jag att man ska ta med sig i varje fall. Sen är det väldigt fina märken. Som sagt, jag äter ju personligen Kex Choklad, Plopp och alla de här och tycker det är otroligt gott. Men man har svårt att växa de här märkena vidare. Ut i världen förmodligen så är det kanske svårt. Någonstans handlar det om att det är ganska svårt för ett märke, speciellt så som man konsumerar, att gå ut i världen. Men det är ju inte jättelätt för liksom ett finskt bolag eller ett svenskt bolag att gå ut och börja sälja kexchoklad i liksom verksamheter och liksom speciellt kanske i USA där liksom snickers och mars kanske är liksom de största och dominerade märkena och då kanske man inte vågar äta en kexchoklad. Liksom. Så att Det är lite svårt på den här fronten och jag tycker man ska ta med sig det som risk. Däremot i Sverige är ju de här märkena väldigt, väldigt fina och populära så att det är där man kan fortsätta att växa och höja priserna kanske mot kunder om det, om det finns en premie som man kan ta ut där mot kunderna. Ytterligare en svensk video här avklarad. Hoppas ni tyckte om videon och om ni gjorde det får ni jättegärna lämna en like och gilla knappen här nere. Och Ni får jättegärna följa kanalen genom att subscriba till IB Investor här på Youtube. Tack så jättemycket återigen för att ni tittade och om ni vill så ses vi igen senare. Hej då!